Ja. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Ser ut att gå vänster. Och vänster igen, och vi hinder på yttern där. Ja, bra. Ja. Går vänster. Och förmodligen höger. Ja, bra. Mycket folk. Ja, bra. Går vänster. Förmodligen smalt och trångt. Ja, mycket bra. Mycket bra. Fortsätter höger. Pass upp på innern. Ja, bra. Går åt vänster. Här tror jag den nyper på. Ja, det är snyggt. Mycket bra. Den var lite lurig. Ja. Nyper åt höger. Fortsätter åt höger. Nu kan det ligga mycket skit i spåren. I kanterna. Ja. Går åt vänster. Ja, bra. Fortsätter vänster. Går höger här bakom. Ja, bra. Går åt vänster. Går åt höger. Går åt vänster. Fortsätter åt vänster. Och så går det åt höger. Ja, det är bra. Går åt vänster. Och åt höger. Så går det vänster. Ja, det är bra. Går åt höger. Kommer säkert fler hinder. Ja, det är bra. Går åt vänster. Går åt höger. Ja, mycket bra. Mycket bra. Det är bra. Ser ut att gå åt höger. Ser ut att gå åt vänster. Ja, det är bra. Vänster. Ja, det är bra. Då får vi hårnål åt vänster. Hårnål åt vänster. Ja, det är bra. Ser ut att vara en vägförflyttning här. Bra läst. Blir det smalare och halkigare. Går åt höger. Går åt höger. Ja, det är bra. Går åt vänster.
det är bra. Ser ut att gå åt höger. Ja, mycket bra. Snyggt räddat. Mycket bra, mycket bra. Får vi vinkel höger. Först går det åt vänster. Får vi vinkel höger här framme. Ja, det är bra. Ja, fan också. Ja, det är bra. Ändrar det karaktär på vägen igen. Går åt vänster. Och åt höger. Går åt vänster. Det är bra. Går åt vänster. Och vänster igen. Ja, det är bra. Mycket bra. Går åt vänster. Fan vad svårväxlat det var här. Går åt höger. Ja, mycket bra. Fan. Det är bra. Får vi medium höger? Medium höger. Ja. Ja, det är bra. Går höger. Går åt vänster. Ja, det är bra. Så ta vänster här. Lyper åt vänster. Mycket bra. Går åt vänster. Ja, det är bra. Går åt höger. Pass upp om det är mycket hinder nu. Ja. Sticker vänster. Går åt höger. Fortsätter åt höger. Ja, bra. Oh.